Hallå på er, gubbar och gummor där ute. Hörrni, idag ska vi ta och göra en svensk husmanskosträtt ytterligare igen. En liten rätt som kan vara svår för många att smälta och så här tycka om. Men jag lovar att detta är en fantastisk god rätt att äta, för det innehåller mycket fett. Det är väldigt gott. Det innehåller syra också i form av pressgurka. Men vilket vi kommer till lite senare. För stekt strömming de här med brynt smör, potatispuré och lite pressgurka. Hörs enkelt, är enkelt. Det här blir svensk husmanskost. Rätt igen. Så, vi sätter igång direkt, eller hur, tycker jag. För det vi ska göra först, det är att ta upp en liten gurkelinen. Oh, jävlar, tappar det. Gurkelinen som vi ska bara skiva upp på mandolin lite snabbt så här. På i tunna skivor. Man kan även göra detta med kniv också. Var försiktig med fingrarna när ni gör detta, för jag vill inte att ni ska skära er, för då ligger ni riktigt risigt till. Vi skär upp den här helt och hållet bra så här. Och sen ska vi göra en liten härlig liten picklinglag. Och det här kommer vara lite snabbare än normalt, tänker jag mig. Vanligtvis så brukar man lägga detta liksom då på natten eller så, men nu ska vi bara göra det lite snabbt. Så, på en kastrull här, tänker jag mig. Kastrull, stekpanna. Ska vi dessutom gå in med de här rackarna här. Det här, för er som undrar, är fänkålsfrön. Jag tycker fänkålsfrön är fruktansvärt gott. Så jag kommer gå i med några sådana här. Och detta ska bara få så här värmas upp och stekas upp lite grann så att de frigör sin lilla härliga aromatik som finns i dem. Om man ska beskriva smaken, ja, men då kan man säga att den är lite grann som en aniston, alltså lite lucky känsla på den. Men det är också fruktansvärt gott. Redan nu så känner man av den här härliga doften från det. Djupt aromatiskt, så jag tycker det är trevligt. Gurkan här nu, eller i här nu i alla fall, ska vi gå i med lite himmelsjuice som jag har kokt upp faktiskt. Så bara en liten skvätt så här. Inte allt för mycket. Vi kommer göra en... Egentligen ska man göra en 1-3 lag, så här en del etika, två delar socker, tre delar vatten. Men i mitt fall nu så kommer vi snabbpickla det. Då kör vi bara en 1-1-1 lag, det vill säga en del av vattnet, en del av sockret och en del av etikan. Så, socker går absolut i här. En del, lika stor del som den där. Och sen ska vi bara röra ihop detta med lite etika också. Och det jag använder mig av idag är 12% etika till. 12% etika, alltså inte sån här 24% ifall den är lite för stark. Så 12% är precis det man är ute efter. Så där, den här är perfekt klar nu. Vi går på med en liten vispelinen. Och så vispar vi upp sockret tills den egentligen har löst upp sig. Sen ska vi bara lägga i gurkan här i sen egentligen. Kan langa i de här nu också, tänker jag mig. Så åker de också i. Whoop. Snyggt. Och detta kommer ju smaksätta den här lagen. Man kan absolut ha i så här senapsfrön. Aj, som fan. Senapsfrön eller typ så här pepparkorn, kryddpeppar, you name it. Liksom. Det är också väldigt trevligt att gå i med. Men för min del idag så räcker det med bara de här smakerna. Och återigen, låt den ligga så är det mycket gjorda. Så där. Ska vi se nu. Ja, vi ska även gå in med lite dill här i, tänker jag mig. Så gurkan langas i här nu. Den får ligga där och gotta till sig lite grann. Klassisk, hellig, svensk dill. Ska vi bara ta skiva ner eller hacka ner så här i härliga bitar typ. Eller simnor eller hack kan man kalla det för. Så där någonting då, när det sen är hackat så går vi med hälften av det i gurkan här, så det ligger där och drar. Den andra hälften, för gurkan här är i princip klar, vi ska bara pressa ner det här lite grann. Så här, vi går med fingrarna bara, det är okej. Ska vi bara pressa ner här nu, och detta ska bara få ligga här nu och dra sig som sagt. Pressgurka vet inte varför det heter, jag egentligen ska man ta en bunke på och pressa ner. Men i mitt fall så ska det bara se ut så här, och jag är nöjd med detta. Så det ställer vi bara undan lite grann, så där. Och resten av dillen som sagt åker ner i nästa skål som vi har här. Och det vi har här är klassiskt hellig svensk smör också. I med dillen i smöret här nu. Vi ska göra dillsmör nämligen till den här härliga strömmingen. Och till detta har jag bara vanligt klassiskt smör. Jag ska få hänga med här också. Vanligt svensk smör här som jag bara mickade i mikro faktiskt. Den ska vara rumstempererad helst. Det går absolut att ta ut den några timmar innan eller någon halvtimme innan. Men plingar man i mikro så här 20 sekunder så här, rör om lite grann då har man perfekt smör helt enkelt, som är bra och gott. Till här ska vi gå in med lite salt, eller rätt mycket salt. Faktiskt. Lite peppar, absolut, för det är trevligt. Här kan jag tycka dessutom man kör svartpeppar plus svensk krydda, vitpeppar. Vitpeppar är lite underskattad kan jag tycka. Jag använde väldigt flitigt förut i tiden. Nu har det liksom så här backat tillbaka lite grann. Men vitpeppar i alla fall langas i här, känner jag. Och sen ska vi dessutom gå i med lite citronskal, för det kan vara trevligt. Så citronskal, zest från lite lemon, och det är också väldigt trevligt. Går vi i med här. Sådär någonting. Inte allt för mycket, bara lite grann så du får liksom ett av det. Sen kan man om man vill gå in med citronjuice också. Jag kommer inte göra det, utan jag kommer gå in med den här istället. Ni vet den här juicen här från den här. Den är ju redan syrlig av sig. Så jag kommer inte få med så mycket fänkålsfrön. Men typ en matchesson kan gå i. Det kommer bli fruktansvärt gott. Tror jag i alla fall. Sen så rör vi bara ihop det här lite grann. Och det ska bara helst vara lite så här småfluffigt av sig. Hur fan tänkte jag nu? Man kan absolut köra med elvisp här också, men
Ja. Du rör ihop det tills... Åh, för tag grejer. Börja med en gaffel då egentligen. Då. Här, den här smöret, vi ska fylla nämligen strömmingen med detta här. Det kan man variera oändligt. Så här, du kan ha i... ja, men så här, soja om du vill ha det. Egentligen inte det traditionellt. Men du kan ha i... Vad fan kan man ha i, Filip? Ja, man kan ha i det mesta liksom. Jag går in med gaffel istället. Det blir lite lättare. Du kan gå in med basilika, du kan gå in med persilja, du kan gå in med ansjovisspad, du kan gå in med massor med kryddor och kryddpeppar och sådana grejer. Men jag kommer även gå in med lite sådana här, lite kaviar. Det här smöret ska inte smaka gott, vill jag bara säga. Det här smöret ska smaka nästan lite äckligt. På riktigt alltså. För man kommer ha så lite i de här strömmingbitarna sen att det ska liksom ge en sån här boom, käftsmäll i flabben när man sen äter det. Men för har man inte det här så det smakar mycket och salt och så här rikligt. Då gör det ingenting för strömmingen. För strömmingen i sig är en väldigt så här, fet fisk av den smakar redan rätt så mycket. Jag vet att det är som sagt många som kan tycka att strömming det smakar inte så gott. För man gillar inte sill och hela den biten. Som för övrigt, sill och strömming är samma fiskart. Det är bara att de är olika i miljöombyte. Då. Så här, strömming fångas norr om Kalmar typ i Östersjön. Medan sillen fångas lägre vid västkusten eller under Kalmar ungefär där någonstans. Kan man dra det ungefär. Det var faktiskt så här kungligt bestämt att man skulle benämna det så att strömming är över norr och sill är typ söder. Ungefär give and take. Skillnaden på dem är också att fetthalten är lite lägre i strömming och att strömningen har lite, jag tror det var färre ryggkotor eller liknande. Någon sån liten smågrej i alla fall. Hur som helst, den här rackar nu smöret som ni ser här nu. Det har blivit lite fluffigt, smaka kavla, smaka dill. Alltså så här, det är gott, men man kan inte äta mycket av det för det känns konstigt. Men här är i alla fall perfekt, så. I en spritspåse kommer den här för langas i. Och så här, har du ingen spritspåse hemma så behövs det heller inte. Detta är bara en sån här extra grej man kan göra för att det ska bli liksom preussiskt gjort och snyggt. Och sen har vi ett gott, fint smör här liggande i spritspåsen. Jag gör lite så här snoning så att den liksom dras ner till botten som ni ser här nu. Rakt ner på botten i den här nu. Trycker till och trycker ut luften. Sen kan man knyta den när man känner för det. Vi behöver inte göra det för vi ska typ hamna upp allting. Fiffigt med detta i alla fall, sätta den i så. Så, det är nu klart. Nu ska vi gå över till nästa grej som är strömmingen. Precis, och strömmingen den ser ut så här ungefär. Så den har en liten så här ryggfena på sig när man kollar lite närmare. Som vi ska ta och klippa bort faktiskt. Den är inte så ätbar den här rackan här nu. Som ni ser, den är lite för stor, lite benig av som sagt. Så den tar man bara enkelt en sax. Och så klipper man bara bort den så här längs med. Whoop. Gör ingenting om lite kött kommer med. Det är faktiskt helt okej. Jag gör det på allihopa. Jag har gjort på de alla andra utifrån de två här nu. Så de lägger vi där. Sen ska vi också bara ta ut och lägga ut dem på bordet här. Men innan dess nu så ska vi ta och panera dem. Man kan absolut panera dem i ägg och mjöl och ströbröd och så. Och dubbelpanering som det heter. Eller så kör man direkt på med ströbröd som jag kommer ha här. Så jag kommer bara egentligen langa ut lite ströbröd på min härliga board här. Board. Och sen så ska vi gå på och lägga ut strömmingen här, precis som det här. Man kan absolut också använda sig av vilket gryn som helst. Så här, om du har lite havregryn som ligger och skräpar och du vill bara mixa ner det lite grann eller lite rågkross eller liknande liksom. Ja men använd det. Det funkar också jättebra till panering av strömming. Så, en fin liten bräda som egentligen blivit, vad heter det? Uppdukad fint här så. Går vi på med alla strömmingbitarna. En där, en här. Jag kommer göra tre stycken, det räcker för min del. Och en där, så där. Det kanske är lite överdrivet mycket ströbröd, men hej, det får vara så. Man trycker till dem lite grann så här också. Det finns lite ben i dem, oftast. Men så här, det går att äta eftersom de är så mjuka, de här benen. Väldigt mjuka ben. Sen tar man den här lilla spritspåsen här, va? Och så tar man så här, och så trycker man ut smöret så att det blir liksom en lång rad så här. Och detta vi gör nu är att man kommer att få strömmingen att fästa tillsammans. Men också, okej, det blir jättemycket smör över, Filip. Hur fan tänkte jag nu? Detta kanske är så här fyra pass. Eller sånt. Ja, det kommer jag nu att fästa strömmingen. För nu kommer vi ta de här bitarna. Och så kommer vi bara lägga på dem. Så det, nu liksom så här, kapslar vi in dem. Och se till så att skärtbiten är liksom ihop med skärtbiten. Och toppen med toppen. Ni får se vad jag menar. Så vi lägger på dem. Hitta ungefär bitar som är i jämstorlek med vardera bit. Och sen så har vi egentligen panerat klart strömmingen. Sen ska vi bara ta och vända dem här en gång. Så då vänder vi dem så. Whoop. Så där. Ni ser. Alltså det är en så pass stark fisk som... Eller stark fisk. Trycker till den lite grann så här. Och gör samma sak på andra sidan igen. Och ni ser. Den får liksom ändå en panering på sig. Det går absolut att som sagt variera detta här. Men så här är det i alla fall det man vill ha. Sen sätter man på plattan på medium värme. Eller vill man ha det? Vänta, du får tänka till själv. Jo, på medium värme. Eller medium hög kan man säga då.
Och i här nu, vi ska steka lite smör, men först så brukar jag i alla fall börja att steka dem på medelhög värme i rapsolja först. Och sen när jag vänder dem, då går jag i med smöret. För har jag i smöret i början så har jag inte ens att så här brännas vid lite grann, och det vill jag inte åt. Det finns ju trots allt rätt mycket smör i den här också som kommer lite grann så här osa ut och smaksätta den. Vi kan absolut gå på med lite salt här också faktiskt, bara så att toppa lite grann. Inte allt för mycket, för kavian och liksom smöret och det där är också väldigt salt av sig. Sådär. Och sen så har man egentligen redo för att steka de här strömmingen. Så det ska vi ta och göra nu, och sen samtidigt tar vi och gör lite potatismos och brynt smör. Exakt, så jag tänker mig att vi slänger på lite plugg på spisen och saltar rikligt. Sen ett litet tips här när det gäller mosvätskan är att hälla mjölken och grädden i ett skål. Ha i lite smör och sen bara plinga den tills den är varm i mikrovågsugnen. För jag ser allt för många har kall mjölk och grädde i sin potatismos. Så det är de här, det ska man inte ha. Nej, nej, nej. När potatisen sen är kokt och man med lätthet kan trycka en kniv igenom den, så silar vi bara av vattnet och gör det klassiska mammamoset. På restaurangen så går vi det extra steget och pressar den även. Men vi är hemma nu och helt ärligt så pallar jag inte diska den här potatispressen. Så vi vispar bara ihop den och går i med den varma mosvätskan. Vispa till luftigt och härligt och salta sen rikligt. Sen har vi en fint och trevligt potatismos. Inga konstigheter här, eller hur? Vi ska dessutom ha lite brynt smör till den här rätten, så vi hettar upp en kastrull på medelhög värme och går i med smörlinen som vi sen bara rör om och vispar lite då och då. Tills den bästa doften i världen fyller dina näsborrar och du ser att smöret blivit brynt. Och sen därefter går vi på och steker strömmingen i rapsolja på medelhög värme. Man steker dem ungefär 3-4 minuter på varje sida, och det gör ingenting om så här smöret trillar ut när man väl vänder på dem så här. Det kommer ju faktiskt bara smaksätta fisken på utsidan med, så det är cool. Och på tal om smör så går vi i med mer smör i stekpannan de sista 3 minuterna. Sen därefter så tycker jag att det är dags att vi tar och lägger upp. Men vill bara tillägga att råda lingon också är rätt så gott till detta här. Det är rätt så populärt val det är med, men ja, jag vill bara få det sagt. Hur som helst, nu kör vi. Man kastas tillbaka till den i tiden. För... Åh, satan vad gott det är. Det är fett, men det är också väldigt gott. Och det är gott med den här syran som bryter igenom där med citronen. Och även med presskokan. Himla trevligt med fänkålen också, kan jag tycka och tillägga. Jag ser att det kommer lite beskrivning såklart. Och den här rätten, visst är lite svår för de lite yngre publiken. Eller ni lite yngre kanske har lite svårt för just att äta strömming. Men helt ärligt så är det nog bara en vanesak. Tillagar man det på detta sätt så lovar jag er att ni kommer att tycka det är gott. För jag hade också svårt med att käka sill och strömming när jag var mindre. Jag tyckte det var väldigt så här motbjudande. Det var lite någon konstig textur i sig. Men nu i äldre dagar så känner jag att det här är fan, ta mig fan, mumsigt som inåt bollen bara. Hur som helst, har ni tyckt om det sättet så ge mig en tumme upp. Vill du se mer liknande husmanskosträtter? Ja, men skriv i kommentarerna ner och ge mig gärna tips på vad jag ska laga härnäst. För det finns ju massvis med mängder ute, men så här, skriv lite i kommentarerna ner så kanske jag... Så får jag lite mer inspiration. Det var allt egentligen för mig. Prenumerera på kanalen om du inte har det. För då ses vi i nästa matvideo. Ja, då gör vi. Ta hand om er. Ciao!